Bra passning, härlig block, men jag tror att han åker på ytterligare en foul. Presutti hittar in till Well. Och Köping CJ Jackson nu. Ingen enkel trepoängare där. Norrköpings egen. Han är också mot Södertälje länge en ledning, men tappade också där i slutet. Och så hade man ju förlängningsmatch här mot Presutti. Zon igen, 2-3. Sådan med Adams i mitten för Södertälje. Williams här uppe på toppen gör inte mycket nytta eftersom han inte vill skjuta där. 5 sekunder kvar, nu blir det bråttom. David kommer hissa den här på något sätt. Han hittar Well som är 2-9. Han är skicklig på att hålla ifrån sig motståndarna. De dubblar på honom och då blir det en lucka där inne och Colwell får 2 chanser. Williams vrider och vänder och släpper för Well och det där är ju kort. Vem är det som tar hand om den bollen? Det är Williams. Accelererar centralt och... Ja, det är det 3-poängsförsök här. Ja, det är det faktiskt. Det var en 3-poängare som var på väg där. Åh, vad läckert! Och hjärtligt välkomna till Boråshallen och Borås mot Umeå. Och det är Umeå som startar bäst och kan göra poäng direkt. Och det är Colwell som... 3-poängsförsöket sitter inte. Fast break och det är Colwell och då är det 2 poäng. Hänger in kant ut och returen rivs ner av Varitimiadis och så Colwell som stoppar i. Det är basketgodis. Well. Det är fullständigt obegripligt det som händer här. Ifrån Andreas Persson. Som dessutom. Suti och Rodney Williams vill ha bollen, får den till slut. Och bra lösning av Williams, jättebra spel. Karim Vassi tar skottet, helt rätt skott att ta. André Nilsson igen. André Nilsson, bra på returtagningen idag. Colwell, 2 poäng. Och då Milligan. Colwell. Vi får se om Umeå väljer att skjuta eller bara hålla i bollen. Nej, man anfaller Well, snygga till sina siffror han också. Anfallet i den första halvleken kommer Umeå hemmalaget som ligger under med 2 poäng få. Och det är Milligan som har bollen och väntar på att klockan ska gå ner. Den är i princip synkad. Screen av Well. Milligan spelar själv och gör det här bra, men får fram den till Well, som sagt var. Den här killen har en spelförståelse. Taylor just. Snabba rörelse där från Griffin. Bilov. Då får han 3 för Taylor, blir inte den gången, Kyber. Det har faktiskt Williams gjort också, jag glömde bort ett straffkast som han satte. Så de två är med råge bäst. Well. Och man får inte riktigt till försvarsspelet här i Djurgården. Det ser ganska så enkelt ut här många gånger för Umeå. Och här är det Colwell, det är en turnover. Det är Dawit och det är 2 poäng Umeå. Hemmalaget och John Törnblom. Radosaljevic i den andra hälften här av andra perioden. Radosaljevic med lite tur behåller bollen. Återses. Här är Well som står för de 2 senaste poängen i matchen. Radosaljevic har en het hand, men här kastar han bort bollen. Det gör han till Colwell som kommer här och utmanar här mot Barton. Och då sätter han 2 poäng plus en foul. Bra passat. Tajas in till Gutenius. Ingen foul. Mycket snabbare än Well. Bra skin av Adams som rullar till korgen. Och så hittar man Gaddefors som driver förbi. Hittar Adams som dunkar och avblåst innan. Kom Alberts, kastar sig fram och får fallen emot sig, offensiv sådan. Carl Engström blockad, Colwell. Och det ser ju gynnsamt ut på den fronten även för coachkollegan Jesper Gustafsson i Umeå, även om viktig amerikanen Odoms saknas med skada.
Brännmark. Inside för Koms, men bra läst. Niklas Larsson, det är ju ingen oäven skytt han heller. Hoppskott för 2 poäng. Ringkant ut och returen rivs ner av Varitimjadis. Och så Colwell som stoppar i. 2 nya Umeå. De har haft ledningen, en ganska stor ledning i matchen, men inte längre. Well. Missar Varitimjadis, tar returen. Han är bra på det. Och nu är det foul här på Gordon antagligen. Inte foul där, nej. Milligan spelar till Well. Well sätter den 3. Milligan. Tar en step back, får iväg skottet. Väldigt lätt idag för det skottet. Bra gjort. Sekovic har han bakom sig, liknande ryggsäck. Nästan Williams. Presutti lägger han bakom sig och får faktiskt upp på den 2, kanske till och med 3:e gången. 3 av de 4 senaste matcherna där mellan 11. Har fått att lyfta lite poängmässigt. Presutti med handerna uppe i skyn. Något som träffar Sekovic. Får sin 4:e poäng i matchen och nya 2 poäng till hemmalaget. Frank Milligan. Sedan till Presutti som hamnar bollen till sist. Well signalerar. Milligan som skickar in för Colwell. Well väljer att gå mot baslinje. Utmanar däremot Jeremiah Ingram. Och så visar han på fin inställning här. Well när han vinner tillbaka bollen. Det är Frank som omar den där 2-poängaren. Sen är det Barton på returen. Och så kastar den här på 3-poängare. Och sen den där aktionen från Evaldas Chabas. Så skäll om bollen. Rodney Williams. Här kommer Frank. Frank. Och Well tar det tur. Borås hinner dock samla sig. Milligan till Presutti. Presutti sätter inte den med returtagandet till Cole. Håller på att tappa den. Presutti hittar ut till David. Nej, den 3:an sitter inte. Men det är en foul på returen. Trepoängsförsöket sitter inte, men Colwell retur. Och där är han stark. Där är det poäng för Milligan. Och Haxson försöker med en specialpassning. Fast break, ingen stil. Presutti, Presutti får inte dit den. Men där då? Nej. Och nu då? Williams. Nej, den sitter ändå inte. Och det är Colwell ändå på slutet här som tar returen. Otroligt underhållande. Inte många sekunder kvar nu. Och det där blir en airball, men det är foul. Det är 3 straffar. Otroligt jämn. Snart är Gutenius på väg in. Här är det David som attackerar korgen. Det blir 9 sekunder och där är Colwell. Och inte Milligan kommer upp här. Adams hjälper till. David prövar en 3. Den här är viktig. Den är fel offensiv retur för Milligan som får tag på den där. Faulas av Gaddefors som är stor. Han är viktig, han tar plats. Då prövar Varitamidis en 3. Well tar offensiv retur väl. David. Kommer 3-poängsförsöket från Westbrook. Han fastnar. Först på returen är Colwell. Får man kasta för en 3. Ja, fanns möjlighet. Nathan David, han kan det där. Han vet hur man gör. Högst på returen är Umeå-spelare. Får man sig få straffkast. Jag ber om ursäkt för det. Well, som förra säsongen spelade i Nottingham Hoods. Är ju ny till säsongen. Så har varit med under säsongen här i... Lika bra. Milligan får chansen då. Och så Williams. Well tar returen. Saleman. Det är ut här för Williams. Det blir David. Och 3 poängare på gång. Och returen här till Cowell. Vi har plankat de 2 poäng. Säsong som proffs i Umeå tidigare. Här stammar från Trikala och Royal Södertälje här. Anton Lett. Han får chansen igen lätt och då går det bollen i. Ser vi att det är 2 stycken svartdressade som redan är uppe och försöker störa. Och det är ju därifrån man har hämtat Evaldas Chabas också.
i Umeå-laget. De där två har spelat ihop. Ja, jubel när Umeå får bollen. Ska vi dubbla på Chabas, men han löste ju den situationen alldeles utmärkt bra. Och i den här matchen så matchens största lysande stjärna har varit Anes Sakovic som har gjort 16 poäng. Karl Engström som har gjort 5 blockar i den här matchen. Mycket bra. Hutter 28% från tre här under säsongen, Kalve. Någon procent som han gärna vill få upp här, netten. Williams, det är bra spelat, Colwell. David. David spelar bra här, nu kommer Colwell. Colwell. Well, viktig trea. Han sänker det!